Shoo off to Poland. Vi hoppas att nu när vi åker polsk flyg att det är inte polsk standard. Hej. Max blir omhändertagen. Han såg för jävligt. Thank you. Hur känns det att vara i Polen? Yes. Är det någon du skulle vilja hälsa till där hemma? Smulle. Inte Klara, din fru eller dina barn? Nej. Först Smulle. Okej, okay, Smulle först. Smulle, sen Klara och sen jag. Jag har lovat min dotter att jag ska med Totte, våran maskot. Så att jag ska vilja hälsa till Mitra och till Klara och givetvis till Tristan. Ja. Ja. Här är Totte, by the way. Ja, Totte. Det är han som kommer ta oss till final. Tjena Rasmus, hur är läget då? Är det bra eller? Det är bra, det är bra. Jag tänkte ta... Jävlar, du är ju stenhård ju. Ja, för fan. Det är inte mycket... Det är inte mycket fett på den här kroppen. Nej, ja, för fan. Fan, vad schysst. Ja, hörru, vi tänkte dra en liten intervju. Är det någonting du är med på eller? Ja, fan, kom in. Ska ni komma in eller? Ja, ja, för fan. Sitt ligg och kolla på film. Fan vad kul Rasmus, är det första gången du representerar internationellt? Ja, det stämmer. Nordiska var jag med på också. Ja. I Danmark, men det är så här, stora mästerskap. Ja, fan vad kul. Ja. Så du gnagar också, säger jag. Ja, jag får fasen. Men får man vara det om man inte kommer från Solna från början? Ja då, det är hela släkten är gnagar, vet du. Jag kommer från Blekinge allihop. Blekinge? Ligger Dalarna va? Du har hållit på ett här boxning hela livet, eller? Ja, exakt. Nej, men 3 år är det väl nu som jag har kört. 3 år? Kickboxning körde jag innan. Va? Vad körde du, sorry? Kickboxning. Nej! Dina första intryck är av Krakow. Ja, du. Polen. Ja, nej, men det är rätt. Krakow ligger i Polen. Exakt, ja. Nej, men det är väl helt okej, okay, tycker jag. Ja. Det har varit lite grått idag. Ja. Typiskt som man tänker sig Polen, kanske. Ja, ja, det är lite Sovjet över det. Hur känns det då, Burin, nu när du är i Polen? Det känns bra, fantastiskt. Skönt. Nytränad och... Det känns perfekt. Skönt. Känns det själv? Ja, för mig känns det alltid bra. Känns det då? Det känns bra. Skönt att det är klart. Klart med... Lite träning? Ja, det känns jävligt nice. Mm. Kul att ha Janis och Ricardo här. Varsågod.